av munnar vinstri sida. Hese mävren senaste battlen han är, då kallar han faktiskt handa för en ut. Så han är nog säkert att syndra på hjärsta. Ge han en fucking hand till Clemmensen! Ja, munnar högre. En fucking rutinerad kampanj i ringen. Ge han en fucking hand till Jákup Rani! Bilder. Jag börjar. Okej. Så då bara klarar är det iLLtonkt. Eina för det, låt mig höra det gå. Yes. Nej. Det tre ting är man lycka få större på. Jag Rani och iLLtonkt säger till ungen battler så klarar matcha det. Tryck mig i sida pent. Men det win rate i iLLtonkt till bara 33%. Kun fuck have to vunne. Hans Ole, du akkurat samma kunde rappa på att fucking stole. For fuck's sake, jag kallar sig för solo. En rapar man vunne mot solo är det samma som rapar man vunne mot popo, a.k.a. no-show. Och hvis det näka som är inte tål så är det fast säga att du vann mot tjura skala. Nummer 2. Jag Rani, det här är twin i år. Är det nummer 1 battlande, förrest hiphop slaktande. Vad fuck är det nummer 1? Det är så fan med iLLtonkt. Gudsberg till du inte är nummer 1 i iLLtonkt. Allt ditt liv har du vilja vara rappare. Och du har för många tog näkar annar. Du skriver mer rapp in i en celle än att hönorna i Europa var spratt salmonella. Förrest hiphop slaktande. Alltså är det också med jag misstänker vet? Är det näkar här inne så kan synja med Jákup Rani så hit. Nummer 3. Jákup Rani är gott kunna vara lika vanliga och kreativa som alla hinner battla till vara motor. Ginger jokes. Det är det svin. Fuck det. Att det kommer till toin. Kvar är större IQ. 2 av det så på sig med havragrön. En fucking overrated klasse. Halta det seriösa det i klasse. If I seriöst hot att kunna boxa ni för dum och dra på en naturlig madrasse. För helvete. Men jag vill du gång så se något fatt. Då kommer bara ojo. Mamma det svälter. Nej. Nej. Hur fucking länge att du livet vet du tjej. Och så helt det du har stått en överste råk. Man kan inte också fungera utan bara coke. Du har noll disciplin. Gång bara runt fucked up med det som Charlie Sheen. Livet för att ta morfin och så gestet det bara mer och mer totalt green. Ja, Rani, ska jag fortälla dig din största fel? Du är inte be-rapid för 8 mile. Du är en samfunnsnassare, inte anna. Ett fucking dyr. Det ena grund för att du kan skita är att det är vit som betalar för ditt fucking väspapper. Det ena som fullt i arbetet du har haft det under livet till att slamma hejs. Och armar var det och så sitter bara lantigerar så vi man i västerfångsel. Och det är 2 typer av fångsel, Jacke. Det ena typen som fyller sig vid juice och så har vi te. Så Mrs. Hapen vill vilja att du skulle bruse. Jag Rani, ingen tøy med det. Du hever unga viner. Du røyner rundt at det stener raknar heilån, men tar må likk for å si at det ikke er tøtjer. Du det eneste du skapar til trista løter, kan ikke sanda sjolver til du hever unga føter. Av grensene blir smidar ut av gøter. Banna blir atlasanis. Du slipper seg gong da genga til AA-møter. Et fucking størst strui. Helsjøs, bring til pappa du, kanskje kan du bare passe på at du fotla tøy. Ja, Rani,
Du har så hamrande underlåda känslor. Och då satt du länga banar. Dundrade omsorgarnas vik. Inte galvet du, men helt seriöst. Först blev Jákup Rani fötter, och så helt bara kunde bli värre. Men kvärt, så kom liv och så fucking Sverige. Helt seriöst, Jákup Rani, förstår ju bara du fucked up liv. Inte bara också quick fix. Du, om du blir vi, så får livet göra till dokumentär och lagt till Netflix. Jákup Rani, vad signar bara till iLLtonkt för allt du är vara iLLtonkt, så att du inte är vi. Jákup Rani, Arne Stedje, hvassan rappare eller musikare. Jag var murare kvände, och jag var konibud. Men du, Jákup Rani, du andar och liver rapp. Och innanför iLLtonkt är så ett något flex. Så kom Jákup Rani, freestyla, svara att på min text. Fucking hotly Clemmensen! Yes sir, yes sir. Sjuk. Jag går upp till torklarer, så är det fucking iLLtonkt. Yes. Kom, Einar, det var fucking gott, kom! Okej, hej, har du med? Mina damer och herrar, vi mångtliga disrespekt i här vi är i kväll, det är kjallt hentan scenen inte stor nog. Det är som sex livet av Marius DC. Att vita inte även no fucks. Ja, vi har haft damer under pyjamar med en sån och du spalte Roblox. Man skulle tro hon alltid var arbetslaser, så ofta hon bjöd i blowjobs. Djävulen, hver helvete det som bare Clemmensen. Jeg minnes vi mobba det som baden, og jeg vet du har problemer enn. Og av samme grunn valgte jeg ikke valgte jeg kalla meg ut. Den ringaste motstandar som du kanst få. Det jeg en støy som du vet, du ångar du kanst noa. Det omringa av amatøren. Som halta der rapp toa, kommen her for jeg spyta rym. Der kommet for jeg hakk toa. Og bare, du kan ikke peka meg en av de eneste gentjer inne som ikke er kludja så kjøtt hun er nevnt, vet du. Bro, du er så joter, du er ikke gongkunna. Skår deg av håret om en 1000 kroner hekk og i splittene, du er jota helvete. Og de som kjenner det, sier at det eneste du gjør er at snakke om kjensler og fornærmelser, at eitrande grenj, tveitande skrell, hva feilet er knekt, så at borgarståren i Sunda kommune helder er bare deilig fornekt. Du er til grin, ønsken ive, du er en livande skam. I Sverige mot livet på at du lyser deg noen fucking pedofile vi bom. Og er en perværende mer er skiten enn en natt ved Jon, Brian og John. Nei, jeg synes ikke du tappte. Du lukker vi tog. Men problemet er det. Jeg ser om du blir en klæner når det er ikke som er fettvitter av scenen i det. Du er ikke bare cringe, du er ført i eiste så rævlig å breka. Kan ikke alle samtale vi nægra nåttene skulle spørre, ser man i utseendet. Men sannheten er at det eneste er pumpa og i sier medisin som blir brukt til diabetes. Men nu vi står der i reklame. Skuit at vi suger sjuki og sjådar du forstapte. Han har aldri svart en fucking tråpa, men vi rosa som den rasje. Hei stakkan bare vid at han er jådare som klandre. Og i der står ikke mer enn en fucking strekkbæsje vi slikkar. Men iLLtonkt vi nevan ettlid. En tough guy, fuck nei. Han er bleita en pay fra Gen Z. Og sannleggen er at de helst vil respektera hvert av kvennkinn. Men det kommer til denne grenser til vi fingren mer enn Freddy. Og vil ikke si en ting. Jeg vil ikke si at kvile fri til Mitchell. Du er en livande iLLtonkt legenda inntil evet Mitchell, jeg fucking håper på at du ser etter Du mitt eneste mal i kvöld å sende han opp til tøyen så du kan spenka ned for ærefer.
Jag vill hörs tun först tog eis ner en djup söva. Det säger att en grundland inte kan dräcka en öl utan att ut bröla. Till papen var ett nejärdur, mamman en utsöla, en full sköta och ringkonformen men utöva. Och nej, jag vet inte vad fucking säger att det kommer här till. Det enaste jag vet är att hon kan inte säga fucking år utan att släva mot spin. Jag vet lite om karma, ett av vår herra, men det verkar djävulen vill. Tui iLLtonkt inte iLLtonkt och mig ser vi! Jävla fucking ålder, Jákup Rani till! Yes, sir! Oh, fan, det är stage. Det blev personligt. Okej. Kan han ha med då, Clemmensen? Kan han då vi Jákup Rani? Jävla båda då, där, kom. Hallå där då. Hallå där. Tøy nummer 4. 5. Nummer 5 battle iLLtonkt. Hej, På samma känslan i förra stället vi börjar för jag vill upp i sömnen och ännu ett lyckat för mig men det blir det där. Kan helt som showroom till näkten runt där och så leverera. Alltså jag måste säga att jag min hade choka är ofta backstage men under för det hade. Men där kommer in där bara kommer en flow är fucking murder. Är fucking murder och är fallt där och är värre är alla den jag vet inte är allt bara fucking murder. Jag kom in och gjorde det som jag gör och ja alltså en nejleder väldigt gott. Jag hade det var jag har några fighter referenser och eller lite hälsa lite Mitchell och helt det var på den rätta touchpunkten jag Mitchell nämligen. Han är en iLLtonkt legend Eisne, ja. Och då battlar Mitchell Eisne. Ja, och det är han Eisne. Han saknar vi innan filmen. Han saknar det. Det är roligt att niva. Vad helt om han sa Han är det. genial text. Överraskad. Han har tagit valt, där har du bara vägen. Jag känner mig inte så visst jag. Jag var faktiskt sitta bänken för han för att socka, men faktiskt så kväll så överraskar mig också så där. Alltså här är det nivåer till eller stöjer för stöj men alltså jag förband han kom vi upp och lyckas som senast och boltras ner till 3 år. Och här han så kallar mig ut, men han har inte haft så 3 år till just det värsta glasklubben. Jag brukte 2 veckor då att så det. Jag visste han var bara ta som det gamla barer. Är 3 dagar där och det som jag nämnde det så det var fissionen och TT de fakta. Och han klarar förbannat gott. Jo. Han är god, han är äldsta och det tycker han ut, men det är fucking mörder. Du gör det gott. Bara gör det gott. Allt fjälten, jag har alltid faktiskt alltid när jag ser så jag har alltid sett sådana reaktion till en iLLtonkt battle i min liv. Så Pjörs nästan inte spelar, nästan spelar inte men det men han kommer ligga för tagande battle här. 100% det. Alltså, jag hade något. Det lika som det han battlar mot Rasola. Så nu var är det vet. Jag hade fucking mörder. Alltså literally talade jag. Hur var han battlen? Spelfalt ja. Oj, snälla. Fuck helt du vann alltså. iLLtonkt det är iLLtonkt. Mig vi går. Jag kan inte tappa.